Herman Holmberg, inspelade 1972 i mars månad. Det är en känd Åtvidabergs profil. En vals som jag har gjort en gång från barn. Och den går så hundrat mycket nu. Drömmen om Elin. Den gjorde jag från barn. Trångmålen hette här. Har du gjort den? Den har jag gjort. Vet du det? Det vet jag att jag. Och Jularbo, han snappte upp den där på hösten samma år här. För han var bekant med ett par bröder ifrån Alsnäs, det var rättarens söner i Alsnäs. Och en av dem han ordnade med en konsert som Jularbo spelade på i Folkshus. Jag var där själv. Och sen var han deras gäst. Och där borta fick han lära sig den där valsen utav Helge Andersson hette han. De där båda bröderna hade spelat nog dragspel i båda två delar lite grann. Och jag spelade till av med Helge hette han som var här ett tag. Vi var ute och hade valet till och med i Västra Ed och omkring. Och sen gjorde han noter till. För jag var ju inte nog kunnig och jag har nog lärt mig. Jag lärde mig ett noter, ja det var länge sedan, det var 1925, tog jag en kurs i noter och korrespondenskurs. Och men senare har det blivit ett spel, jag har aldrig haft någonting med. Ska du spela den drömmen om igen? Ja, det ska jag sitta igår. Ja, men prova lite. Det är så länge sedan. Som hette Elin Cecilia Samuelsson och den var en jädra svaga flicka och var väl en 15 år och jag satt hela tiden när jag satt och spelade där och funderade på hur jag skulle komma i kontakt med henne när jag fick dansa med henne en gång och så fick jag syn på en grabb som jag visste kunde spela jag och han att han skulle komma och spela en bit så jag fick dansa och jag hoppade upp och bjöd upp den där flickan med en gång. Och sen så, när vi är slut och dansen föreslog han att vi slutade gå åt slaget. Det var fram på morakula. Och då, vi gick bra långt, det var en kilometer. Det har varit på en kilometer fram tillbaka och vi hade inte bråk precis. Och hon har rott med ett gäng från Kulla, för det var hembiträde där. Och över sjön och dit ner. Och när vi kom tillbaka till logen, det var klockan fem, då fanns det bara med dragspel kvar, där stod där i tur. Och Jesus Gud sa, så hade jag åt ifrån mig, sa jag, för nu var det hemma och jag gick i kola klockan sex, sa jag. Sörj inte för det, sa jag. Dragspelet, det hängde jag på ryggen och fick sitta på cykelstolen och sen skjutsade jag runt åt Önhult och onsdag och till Kulla. Jag var lika kvickt i Kulla som de andra som har gått över. Så var han mycket väl hemma om jag kunde hoppa att man har sig. Denna film inspelad 27 september 1971. Skomakarmästare Alf Andersson. Rimbo-tåget i en tredje klass kupé. Före kom och hände något som jag här vill återge. Med sin lilla son vid sidan satt en mamma i ett hörn. Väntade i tyst förbidan att få träffa konduktörn. I sex år var jag i Björsäter och sen 1910 kom jag till Hjulsbro och var där ett år och sen kom jag tillbaka till Åtvidaberg. Jag kom till Åtvidaberg första gången och sen var det var det? Det var 1911 och sen var jag där i 1913, kom jag till Gamleby, var där i två till 1914, jag kom då. Flyttade jag därifrån. Jag var och fick tag i min hustru där nere i Gamleby.
Och sen var jag utan arbete i 14 dagar med min kallelse. Det var ju krig då. Och sen, men sen fick jag anställning i Karlstad och så solen i Karlstad i 3 veckor. Och sen kom jag tillbaka till det där igen. Och sen... Vad var det för år då? Det var 1915. Kom jag tillbaka till Åtvidaberg. Och sen på höst 1915 då gifte min hustru och jag oss. Och sen har vi varit i Åtvidaberg sedan dess. Och det har gått bra. Många ville visa fast en sorglig melodi, dock jag skall vårt yrke prisa till man lär sig poesi. När man först och kom i läran fick man göra bäcke tro, och sin mäster man gav äran som när en sy kunde då. Och när mäster sen tog måtten pojkarna såg gärna på, om då damen nått drog upp den kjolarna var långa då. Nu ges ju ljuva stunder när en liten fot sätts upp, och det visar tunter under både sul och upp till topp. Kängor gjordes då av läder, passade dock ej till jazz. Nu ändå Det är en pris vi har fått ifrån en firma. Det är ett vandringspris som vi spelar om i 12 år innan jag vann det när vi slutade. Jag är alltså medlem i MHF. Jag var där sedan 1932. Och det är, sen jag har fått 2 medaljer och en bra fred till. MHF har varit ordförande i 15 år och sen var det ju när jag avgick så ska jag ju vara vald till hedersordförande och får åka på alla de krigsmötena som vi har fortfarande. Och senast för 14 dagar sedan var vi i Mjölby. Och dig för är ju så rått minsam, han är ju blott en man, se kort ännu inte är van, vi får väl ändå ursäkta kan. När han nu ser dem gå, ben som är vackra så, är det underligt om man då tittar i smyg, kan kanske är nu blyg.